Mattis och jag hade senaste dagarna funderat på att äta hälsosamt. En hurdan kost skulle vara hälsosam för både oss själva och för vårt jordklot. En hälsosam måltid innehåller lämplig mängd proteiner, kolhydrater, fetter, mineralämnen och vitaminer. Från nätet kan du hitta en kostcirkel som berättar vad de olika delarna kan innehålla. Hur är det med vårt jordklot då? Hur kan vi veta vilka matval som också är bra för planeten? Det finns saker som är skadliga för miljön och förorsakar negativa saker, som till exempel klimatuppvärmningen. Vet du vad klimatuppvärmningen betyder? Jo, det betyder att jordens medeltemperatur stiger på grund av mänsklig verksamhet. Jo, och värmen stannar kvar här på grund av växthusgaser. Växthusgaser bildas i bland annat mänsklig verksamhet. Koldioxid är exempel på en växthusgas. Många fordon som används för att transportera mat från produktionsläggningarna till konsumenten, som bilar, lastbilar och fartyg, förorsakar koldioxidutsläpp. Den här apelsinen odlades i Spanien och transporterades hela vägen till Finland så att vi kan äta den. Så om vi vill göra vad som är bra för miljö så borde vi välja sånt som inte transporteras så långa vägar, eftersom transporten förorsakar växthusgaser. Det bästa för jordklot är att välja livsmedel som inte har transporterats så långa vägar, ifall det är möjligt förstås. Har du hört om metan? Inte också en växthusgas? Jo, och vet du vilket skede av livsmedelsindustrin metan bildas? Boskapsuppfödning och risodling tror jag var de största producenterna. Jo, så där har vi andra saker vi kan försöka att undvika om vi vill välja produkter som är bra för jordklotet. Hur är det med att avfall som bildas på livsmedelsförpackningarna då? Det är också problematiskt för jorden att soptipparna fylls och det räcker hundratals år innan plasterna förmultnar. Jo, det är också en bra poäng. Så vill du göra miljövänligt matval kan du också fundera på hur du kunde återvända förpackningarna. I själva verket behöver inte all plast hamna i soptippen. Till exempel i Finland används plast som bränsle för energiproduktion så att inte allt blir avfall. Oho, det visste jag inte. Hur är det med annat avfall då, som grönsakernas skal? Man kan också återanvända skalen. Ett tips. Lökskal kan man använda till att färga tyg. Eller kunde man äta skalen? Åtminstone är det vitaminrikaste delen av potatisen just under skalet. Så, om du skalar potatis får du inte all den C-vitamin du kunde få.